Det smärtar mig att du förblir en tavla här för tjusande Emelie. Men nu vet jag vad jag ska bli, så att det kan bli. Du sa aldrig att krafterna kunde göra så här. Mästare, det här är inte rätt. Av kaos får smycken att dyka upp, så är det kaos det ska bli. Det är inte så man ska använda de här krafterna. Men det är väl ändå mitt beslut, din insekt. Jag vill tala om för dig vad jag tänkte göra. De smyckena är mina snart. Och ska ge liv åt min fru såklart. Men det är omöjligt. Jag ska hitta och sen ta och förstöra allt jag ser. Allt jag måste knäcka tills hon verkas kan. Jag söker allt, ja alla slag. Så har det kallt. Nu börjar jag. Kom alla vilsna själar jag. För det är er som jag vill ha. Mästare, det här är inte rätt. Tystna, kaos är rätt slätt. Jag vet vad jag måste göra. Din smärta, ja. Ditt mörka sin. De ska jag ta. Tända gnistan din. Varje ensam liten själ. Låt hakmål i dig själv. Jag ger mening åt ditt trista liv. Försöka dig sin aggressiv. Det funkar inte på mig. Nej, sen. Du jobbar ändå för mig.